Det finns många sätt att skada personer, men hyper har fan inte tagit karate-lektioner. Så hur ska jag göra på fighters ghetto stil och fucka alla dessa kidsen som en pedofil? För en del av dessa jävlar måste sättas på plats, och när det är ghetto fight så greppar man Good moves. Nej, jag ringer. Du är inte passiv, alltså. Ja då. Ja! 18 sekunder till passiv. Oj, jävlar. Ja, kom det. Är du passiv, Björke? Ja. Nice. Du är skriven. Nej, det är jag inte. I'm a gobbing. Ramlar du? Rätt? Gay! Gotcha, bitch! Ouch! Hey, what was it? Vi tar... Oh, det var här jag hoppade! Surprise, motherfucker! What? Vad händer? What? What? Ouch! Skit i den. Varför ligger min bil upp och ner? Jag vet inte. Och sen bara what? What? Så var den... som att backa en gaffeltruck eller sånt. Kom inte ens upp till staket. Come on, car, come on. Det är ett dåligt frid i den, så att... Ah, men vad fan! Vad jävlar. Nu tar vi den. Femte gången gilt. Brute man. No, oh, I'm sorry. Pow. I'm killed. Whoa. What? I don't want any more of whatever is going on here. Okay.
one! Ouch. Ouch. Påkörd av militären. Ouch. Parked it. Hey, what happened? That's so good. Whoa! What happened? Yeah. So, nu kör vi rakt. Ish. Little bit, yeah. Shit, vad det laggar alltså. Det är så helt hysteriskt.